Vattenfall hjälper skidförbundet att använda sin energi så effektivt och smart som möjligt och dessutom minska sitt klimatavtryck. Några som vet hur det är att använda energin effektivt är ju våra atleter. Och nu ska vi sätta dem på prov. Vem är smartast med energin? Och hur långt har längdlandslaget kommit på vägen mot ett fossilfritt liv? I det här avsnittet av Energiutmaningen har det blivit dags för en tävling i uthållighet mellan två av elitskidåkarna. Jag sitter här med två personer som ni garanterat känner igen. Välkomna Frida och Ebba. Tackar. Tack så mycket. Här sitter du och myser utan mig. Ja, men du är välkommen. Har du kaffe? Det var inte dumt. Nykokt vid lägerelden här. Är det från den här vattendraget? Självklart. Det är ju världens energidryck där. Hela en tolftedel av Sveriges all el kommer från älven. Det är imponerande. Fossilfritt också. Jag jobbar ju med energi hela dagarna, det gör ju ni också, fast vi gör det på lite olika sätt. Ni ska ju prestera maximalt när jag tävlar och tränar. Hur bär ni er åt för att få den här balansen? Jag tänker att först och främst så måste man ju se vilka förutsättningar som man har för dagen. Och sen anpassa därefter och verkligen känna efter vart går min gräns idag. Det är viktigt att ha en plan, en taktik för vad man ska göra. Och att man är noga med att vila och ladda på med energi så man orkar göra det man har planerat. Är ni redo? Vi är redo. Så redo vi kan bli. Energibalans i samhället är en utmaning. Utmaningen för Ebba och Frida är att fördela sin energi smart när de ror runt två bojar på tid. Tvärt emot tävlingsinstinkten måste de undvika maximalt energiuttag. Om pulsen överstiger 63% av maxkapaciteten går ett larm på pulsklockan. Då gäller det att vila tills pulsen sjunkit. Vågor och vind är förstås också en faktor att räkna in. Ja, är du redo Frida? Jag är redo. Då säger jag klara, färdiga, ro! Ja! Härligt! Snägg start! Bra! Bra! Ja, är du redo Ebba? Yes! Klara, färdiga, ro! Hur känns det nu så här efter tävlingen då? Ja, men det var svårt. Det var en utmaning precis som vi hade föreställt oss. Vad var det som var svårast då? Var det att hålla kursen eller var det att hålla sig under gränsen? Då? Ja, nej, men Iven tog över lite grann ibland. Klockan pep mycket alltså. Ja. Man ville mer än man fick.
Ni hade lite olika taktiker där. Frida, du tog en lite längre väg, kryssade fram lite som en segelbåt där i motvind. Ja, har lite att jobba på tekniken kanske. Ebba, du tog lite flera vilopauser och tog igen det lite så här. Ja. Vi vet ju faktiskt nu hur det gick, men vad tror ni själva då? Vilken taktik var bäst? Ja, jag vet inte. Nej, jag vet inte om jag vågar gissa. Det var faktiskt väldigt jämnt. Det var jämnare än vad jag trodde i alla fall. 14 sekunder skillnade mellan er. Okej, ja. 4.37 och 4.51. Vem fick vilken tid nu? Jag hoppas att jag fick 4.37. Man vill ju alltid vinna oavsett vad det är. Nej, men Ebba, du var snabbast faktiskt. Yes! Så det var den rakaste vägen och mera vila som var snabbast den här gången. Så grattis, grymt jobbat! Ja, tack! Jag pratade tidigare om att den här älven bidrog till Sveriges elproduktion. Hur mycket tror ni det är totalt av Sveriges el som kommer från vattenkraft? Inte bara den här utan även andra älvar. Det känns som det är ganska mycket. Ja, men det tror jag. Nästan hälften kanske? Ja, alltså jag har ingen aning, men ja, något sånt. Ja, det är bra gissat. Ungefär 40% av all el i Sverige kommer från vattenkraft. Fossilfritt och förnybart. Det är fantastiskt. Ja, jättebra.